En hamster har ätit upp den miljon som studierektor Bertilsson efter ett lyckat bankrån sedan några år förvarat i sin källare. Hans bror, poeten Bo Brand, blir uppiggad av att få reda på sin brors fifflar förflutna och börjar genast bearbeta honom med sina många bedrägeriidéer. En av dessa idéer har stulits av sjuksköterskan Violet som bakom ryggen på bröderna börjat iscensätta en miljardsvindel mot postgirot tillsammans med den paranta pensionären Agnes Wahl. Ovetande om detta befinner sig nu de bägge bröderna på en finlandsbåt. Ett livförsäkringsbedrägeri ska iscensättas. Allt tycks gå i lås. Ett vittne har tyckt sig se någon falla i vattnet och larmet har gått. Det är jag. Hur går det? Jo, jag måste upp på bryggan nu igen för det blir ju en del formaliteter nu. Men det går bra alltihop. De har redan hittat ena träskon. Vem är det där? Jag har ingen aning. Vad som har hänt? Det är ju förskräckligt. Ja. Kan vi hjälpa dig på något sätt? Ja, allt hopp är väl inte ute än. Han ligger väl ute i vattnet och väntar på hjälp. Ja, vi kan ju inte göra nu. Vi får lita på kapten. Ja, det får vi väl göra, ja. Men han hade ju druckit massor. Ja. Ja, det ser du. Sprit på sjön, det är inte bra. Du har fel på låset, ser du. Det lyser rött. Ja, jag vet. Det är fel på skivan. Ja, det är ju förskräckligt. Vad skulle han utanför den där relingen göra? Det var ju urdum. Ja, det är förbjudet också. Det står stora skyltar om det. Ja, nu måste jag gå upp på bryggan igen. Olemme hakeneet jo tunnin, vieläkö jatkamme? Vesi on 5 astetta lämmintä. Ja nähtävästi hän oli ottanut useita ryyppyjä. Hän oli täytynyt kuolla muutamassa minuutissa. Ni fick kontakt med er hustru? Ja. Hur tog hon det? Ja, hon blev lika chockad som jag, det är klart. Är allt hopp ute nu, kapten? Jag är rädd för det. Är det det? Nu ska du bara ta det väldigt lugnt. Ja. Du mår inte bra. Mm. Ja, jag vet, jag har varit mentalvårdare. Greta får 2 av de vita tabletterna. Hämta ett glas vatten. Nej, inget vatten. Inget vatten. Nej. Det är upptaget. Det är inte upptaget, det är bara fel på låset. Hämta ett glas nu. Nej. Försök att sova lite nu, för du behöver faktiskt vila. Om du behöver någon mer hjälp så kan du väl bara ta kontakt med oss. Mm.
Nej, men vad gör du? Jag måste fixa tillbaka skivan. Nej, du är tokig. De kan ju komma tillbaka. Det måste vara så där nu. Ja, ja. Ja, här är den listan som vi har kommit överens om. Ja, en taskig kopia. Ja, det är en maskin på skolan som är det. Första gången ska du åka till Lansa. Där heter du Eriksson. Det ligger här uppe vid franska gränsen ungefär. Mm. Sen blir det Svensson i någonting som heter Kadakes. Det här. Där vet jag ett ställe där de har en jävligt fin paella. Och sen blir det Nilsson i Roses. Roses. Och fjärde gången Andersson i Figueras. Figueras. Ja, Figueras. Kan jag inte få heta Majakowski någonstans? Eller Strindberg? Nej, men vi har ju kommit överens om listan här. Vi kan väl inte börja ändra. Strindberg, du är inte klok. Det skulle ju verka misstänkt. Ja, men i Barcelona. Det är ju en jättestad. Strindberg i Barcelona. Ja, du ska heta Almgren i Barcelona. Skriv Strindberg. Ska jag skriva August också? Ja, Strindberg. Ja, ja, nu då. Nu har vi alltså 5 platser och 5 namn. En gång i veckan så skickar jag dig 1000 kronor i 100-lappar. Det är inte för mycket om tullen skulle öppna kuvertet. Och sen sjätte veckan så börjar vi om igen från början. 1000 kronor i veckan? Det blir bara 52 000 om året. Ja men herregud, det tar ju 20 år innan jag har fått min andel. 3000 5 gånger i veckan, då är det kört på mindre än 2 år. Ja men, ja. Då måste jag ju... Det blir ju ett väldigt flängande för mig. Jag kan ju inte springa på posten i Kalmar en gång... Varenda dag med konstiga postrestanter försändelser. Det skulle ju verka konstigt. Foka runt, som jag. Ja, jag får det. Eller lägg det på brevlådan. Så är det ju ingen som vet vem som har skickat det. Ja. När ska du skicka pengarna då? Ja, så snart som försäkringsbolaget betalar ut såklart. När gör de det då? Ja, det kan ju inte jag veta. Ja, men jag kan ju inte åka in till Lansa varenda dag och fråga efter postrestanter till Eriksson. Det skulle ju verka konstigt. Ja, men då gör vi så här. Jag skickar ett vykort hem till dig. Bästa hälsningar från Olle, skriver jag. Det är ett tecken på att det hela har börjat. Bästa hälsningar från Olle. Okej. Det var ju en ren formalitet som ni märkte. Vi har ordnat hyttplats på returresan. För jag antar att ni inte vill stanna här i Helsingfors efter det som har hänt. Sí, pero ahora me quedo por un tiempo largo. En esta época hace mucho frío en Suecia, ¿eh? Ja, just nu blir det jävligt kallt. Sí, sí.
Min bror hade inga ovänner, säger studierektor Jan Bertil. Så. Brand var en av de få lyriker som hade en vision. En vision som nu inte kommer att genomföras. Ja, men en av hans visioner kommer ju att genomföras nu. Ja. Och därför kan man blott med beklagande konstatera att det är en av våra stora begåvningar som på detta tragiska sätt blivit bortryckt i förtid. Ja, det är bara med beklagande man får lov att konstatera att det är en av våra stora begåvningar som så tragiskt har blivit bortryckt i förtid. Har du läst vad han har skrivit? Nej. Och enligt det här stycket i testamentet så ska hans gamla plånbok tillfalla förlaget. Och det är så vitt vi har kunnat hitta den här. Varsågod. Och enligt det stycket i testamentet så skulle den här bilden tillfalla er. Är det här den rätta bilden? Ja. Det är den där jag känner till i alla fall. Han bodde där. Här ligger Spaniens bästa fiskrestaurang. Jaha. Får jag be för ordningens skull att skriva under här att ni har tagit emot bilden? Syster Violet? Vad ser du? Du, vänta lite. Tack. Tack. Vad sa du? Det gick. Blanketten, den har kommit nu. Tryck riktigt på det. Mm. Jag har den här. Vårt nummer står där. Längst ner. Anmälde du lägenheten till bostadsförmedlingen? Ja, de blev jätteglada. Tjena. Har inte varit något, va? Nej.
Ja, hallå? Ja, det är jag. God dag. Ja, vill ni vänta ett ögonblick? Livförsäkring. Min bror. Jaså? Ja, vet jag inte. Nej, ja, det är möjligt att det ligger något någonstans bland hans kvarlåten. Men jag har inte hunnit gå igenom alla papper. Ja. Nej. Men det, två mil, kan det vara? Kan det vara rätt? Ja, diskret. Ja, helst. Ja, jag har min bank här i stan. Handelsbanken. Om ni kunde skicka hem dit då. Han heter Nordlund. Kamrer Nordlund. Ja. Ja, tack. Ja, visst. Ja, tack. Tack. Hej. Hej. Det var ju en väldigt massa pengar det här, hör du? Ja, det kom som en chock. Jag vill ju inte gärna att det ska spridas på stan. Du vet, tiggarbrev och så. Ja, sånt där kan ju vara besvärligt. Men du, ta investera dem ordentligt. Sätt dem i stenhus, det räntar sig fint efter. Ja, jag har tänkt på det. Men jag vill hellre ha dem disponibla. Jag skulle vilja ha lite med samma. 3 000. Var det en sån här du menar? Ja, just det, blir bra. Och så skulle jag ha det här vykortet. Ja, tack. Och så frimärket till utlandet. Det ska vi. Hola. Muchas gracias. Genom hagar vi har gångar som jag plägar. En stackars fattig spelman. En spelman är jag. Buen día. Debiera un envío a mi nombre. Eriksson es el nombre. Eriksson, postrestante Eriksson. Un momento. Domingo 15 a las 5 de la tarde.
jag här. En affärsman fastnade i tvålen på Arlanda igår för 900 000. Han hade insett i kläderna. Tänkte det, va? 900 000. Allt tog de från honom, stackars karl. Två miljoner 250 000 har vi nu. Vad har vi kvar på kontot? 1 miljard 891 miljoner 200 000. Ja, det räcker ju ett tag. Mm. Vi måste bestämma oss för hur mycket vi ska ta med. Alltihop, förstås. Alltihop? Är du inte klok? Du är helt flyttlas med pengar. Vi får nöja oss med det där. 2 miljoner, det lever vi gott på livet ut. Vi måste bara bestämma hur vi ska ta ut dem. I kläderna, förstås. Vi syr in dem. Håller inte. Läs det här. Och titta på något annat. 7 stycken var det, va? Ja, varsågod. Tack, vad blir jag skyldig? Nej, ingenting. De är redan betalda. Det ingår i priset på varorna. Jaha. Ja, då får jag tacka så mycket då. Jag ska ha dem till mina barnbarn. De gör parkeringshus av dem. Den här ska du ha. Nej, fy, var har du hittat den? I garderoben längst in. Ja, det är min gamla kyrkdräkt. Jag har inte haft den på mig på åratal. Men den är ju perfekt. Ingen kan ju misstänka någon med något sånt här. Ta och kolla den här. Nej, det är bara ett par chokladkakor. Spaniolas. Det är spaniolan pengarna. Det syns i röntgen. Vi måste göra om alltihop. Äntligen så kan man börja arbeta i lugn och ro. Utan en massa elever som rubbar cirklarna för det. Ja, slapp man bara eleverna skulle man kunna ägna sig åt viktigare saker. Så till exempel vad då? Ja, men kolla här. Dina porrtidningar har kommit. Från Spanien. Var han så skuldmedveten utan... Det kanske var porrtidning. Elevrådsordförande på ingående, hörru. Jure Bertilsson. Ja. Jag övervarar ju examensceremonin, även om inte jag som du vet tar examen i år. Ja. Men min ställning medför ju vissa förpliktelser. Och jag måste ju konstatera att ditt tal, ja, tal är nog ett för vagt begrepp för din eminenta portalföreläsning om det liv utanför skolan som nu tar vid. Jag ville bara på elevkårens vägna framföra ett tack. Ja, tack. Sen skulle jag vilja att vi löser frågan om cykelställens placering. Jag har gjort några skisser. Jag kan, inte så... nu, hör du, jag har inte tid. Kan du inte komma tillbaka lite senare? Ja. Hörde du, ge mig den där skissen så kan jag titta igenom den och sen kan väl du komma tillbaka vid 3-tiden. Den där, han påminner mig om en ingift
faste som jag inte gillar. Det är väl ganska lustigt med det här elevkårsordförandena. De är ju stört radikala vartannat och dödskonservativa vartannat. Men de radikala, de är faktiskt roligare att ha att göra med. De är inte så fasligt omständliga. De är, ja, vad ska jag säga, de är mer hederliga i sitt patos. Ja, men hörru, det var väl inte det du kom för att prata med mig om? Nej, nej, just det. Nej. Jag skulle vilja... Å skolans vägnar tacka mig för mitt eminenta examenstal. Ja, hur visste du det? Ja, jag kände det på mig. Tack ska du ha. Nu får du ursäkta, jag har faktiskt en hel del att stå i här. Så att... Ja, men stressa inte du. Ta det lugnt, koppla av. Mm. Tänk på att ett av arbetets höjdpunkter är det små, kollegialt, kärleksfulla samtalen. De små stunderna av stillhet mitt i det sjudande arbetet. Ja, var det inte så du sa? Gjorde jag? Ja, nu ska vi tala om ting annat. Jag tänkte att vi skulle ta och resonera om... Cykelställets placering. Nej, faktiskt inte. Nej, om semestrarna. Ja, men semestrarna, de är ju redan klara. Ja, jag har börjat träffa tiden. Ja, men så det innehållet, kvaliteten. Vad vi ska göra på semestern. Våra förhoppningar, våra planer, våra ambitioner. Ja, den där tar jag i alla fall. Ja, visst. Jag förstår att du har mycket att stå i just nu, men... Skulle vi inte kunna träffas i eftermiddag och resonera om det här? Jo, det gör om du det vill. Gör. Du sa om semestrarna. Det är värt att diskutera. Även om jag personligen råkar vara av den meningen att man ska vara ledig på semester. Vad tänker du själv göra? Ja, det är ingen som bryr sig om vad jag ska göra. Men om du verkligen vill veta det, så rider jag ensam mot solnedgången och det blånande bergen i fjärran. Det blir inte här i Kalmartrakten det. Jo, tyvärr. Vetebröd med vaniljkräm. Ja, utmärkt. Då säger vi det. Tack så mycket. Tack. Vem var det? Det var Bo Brands bror. Han hade hittat några efterlämnade dikter i hans kollåtenskap. Undrade om vi var intresserade av att ge ut dem. Ja, varför inte? Nydöda författare säljer bättre än levande. Jag bad honom skicka upp manuskriptet. Var det en sån bil du hade stående? Häftig, va? Le 21e siècle pulsa à quartz, vous offre l'heure au 4e top. Il était très précisément 9h. Radio Monte Carlo. Nos informations. Fantastiskt. 2 miljoner.
visages font leur réapparition sur le petit écran. Il y a eu aussi hier soir sur TF1 avec un nouveau numéro de l'émission Michel Pollack. Trois réponses. Une nouvelle tentative involontaire sûrement de libéraliser le langage. Ça monte du firas. Pour saluer à sa façon la disparition de Charlie Hebdo avait invité l'équipe. Le langage s'est libéré pendant le temps. Jag har ju det där kortet från Bosse Brandt. Vad har han skrivit här? Vad som än händer så ses vi på Els Pescadors på min födelsedag 25 maj klockan 16. Men det är ju övermorgon. Vad som än händer. Och var det övermorgon? Men det är hans födelsedag. Han stämde träff med mig innan han dog. Uff, vad otäckt. Han vill vara med och fira, förstår du. Vad ligger det här? Lansa vid franska gränsen. Det kan inte vara så lång tid. Det är egentligen halv förtjänst att vi är här nu. Vi borde ju hedra hans minne på något sätt. José, digamos que una chica decide encontrarse contigo al cabo de medio año. Sí. Alguien que te gusta realmente. Claro. En un lugar y fecha preciso. Bueno. Pero por casualidad la muchacha muere antes del encuentro. ¿Se muere la tía? Sí, ella sencillamente muere. ¿Tú qué harías en ese caso? Pues yo de todas formas iría a la cita. Así honraría su memoria. Preciso. Era alguien que tenía que juntarse contigo. Alguien que murió. No, no directamente. Yo solo... ¡Agnes! Buenos días. Good pack. ¿Preguntarse quién es en la señora mayor? Sí, es la madre. Y quieren champán. Var du kär? Uppfriskande, han var så levande på något sätt. Mm. Men han var inte alls min typ. Förlåt. Det är han! Vem då? Bosse! Välkommen till Els Pescador. Alberti. Så jag ramlade ju i där. Men jag klarade mig och lyckas kravla mig i land. Ja, så jag bestämde mig helt enkelt för att börja ett nytt liv. Få lite nya infallsvinklar på tillvaron. Förnya min poesi. Men vad lever du på då? Nej, det hankar sig fram. Man behöver inte ha så mycket att röra sig med här nere. Kypa jobb och sådär då? Ja, just det. Får du sitta här då så här och prata med gästerna? Nej, egentligen inte. Jag går och frågar om lov. Han verkar ju trevlig. Tänk att han lever. Jag får nästan lite dåligt samvete. Mm. Här sitter vi med 2 miljoner tack vare hans idé. Och han går och hankar sig fram som kypare.
Jag må leva ut i hundrade år. Är det nära på födelsedagen? Ja, det är mammas idé. Hon är ganska tät, så då. Hon har slott i Monaco. Ja. Ja, jag har själv flyttat ner för gott. Jag menar, det är inte alls för mycket om du tror det. Ja, men... Nej, men ta dem! Protester godkännes icke! Det är som tack för ölen du bjöd på. Ja, men de fick ju du betala. Ja, men det var ju du som bjöd. Ja, men det här är ju 1000 lappar. Har ni inga 100 lappar i så fall? De här kan ju inte växla här nere. Jag har ju ingen glädje av dem här. Varför har ni svenska 1000 lappar här nere? De är ju värdelösa. Men mamma, du tog ju fel pengar. Du ska ju ge honom frangen. Frangen? Frangen. Jo, det här är våra souvenirpengar, förstår du. Vi har dem alltid med, de här 5, när vi är ute och reser. Det är en påminnelse om ja, Sverige. Ja, just det. Oh, vad dum jag är. Så, varsågod. Ja, jag får väl tacka så mycket för den här gåvan då. Det är inte alltid så lätt att klara sig här nere. Ja, nu ska jag i alla fall be att få bjuda på födelsedagsmiddag. Ställets specialitet, calamares. Calamares? Det är bläckfisk, va? Jag tittar på Anna här. Verkar vara helt medvetet. Tror inte han har haft en dålig skrivmaskin bara? Nej, säg inte det. Brandon har mycket formmedveten. Du minns väl vilket liv det var med hans förra diktsamling? Mm, jag skulle ha varannan ram i små bokstäver och varannan ram i versaler. Ja, just det. Ja. Jag tror det är någonting i samma stil. Han kanske höll på att experimentera sig fram till ett helt nytt formspråk. Ja, i alla fall tyckte ju recensenterna det. Jag skulle tro att han strävade efter att försöka sammansmälta den traditionella lyrikens landvinningar med den konkreta poesins uttrycksmedel. Ja. Det ser rätt intressant ut. Jo. Kom ihåg, ni är de enda som vet om att jag lever. Ja, du kan väl ringa någon gång, om det hjälper. Ja, men jag måste vara en smula försiktig, som du förstår. Och lova att inte... Vi tiger som muren. Om jag fattar saken rätt så har vi 2 miljoner kronor i värdelösa sedlar hemma i våningen. Ungefär. Ja, det betyder ju att... Tyst, säg det inte. Vi måste åka tillbaka till Sverige igen. Säg det inte, jag vill inte höra. Och växla. Vad i helvete är det här? Det var så. Förbannade idioter, de har ju tryckt bokstäverna hur som helst. Det här ser ju inte klokt ut. Tänk att så fort man inte är med själv så blir det fel. Ja, är mamma någonstans? Hon hamnar där borta någonstans. Ja. Nej, men titta. Ja, alltså, är det så här de ser ut? 1000 spänn bara. Kan åka hur mycket man vill. Hela Europa. Men titta. Har den här kommit nu? Har ni bestämt att ni ska åka ännu? Har den här kommit ut? Ja, Portugal tror jag. Nej, det där är recensionsexemplar. Den kommer nästa vecka. Portugal. Ja, vi åker nog ner i Tyskland och så klämmer vi Frankrike på vägen. Klämmer? Ja, Spanien.
Spanien. Vad konstigt bokstäverna står. Det är ju knappt att läsa. Har de tyckt fel? Nej, det ska nog vara sådär. Costa Brava blir det väl? Costa Brava? Costa Brava? Det är ju bara en massa äckliga turistställen. Och Medelhavet är så smutsigt så det kan man ju inte bada i ens. Du, det är nog konstigt med den här dikten här. Vadå? Bara. Nu trampas sluttningen i Kandahar av breda jättefötter. Kandahar? Ja, det handlar väl om skidåkning. Kandahar, det är väl skidbenslut, så vet jag vet. Kandahar, det är en stad i Afghanistan. Jag tror du syftar på inmarschen. Ja, ja, då är det väl det du gör då. Det är bara det, Sovjets inmarsch, den var ju långt efter att Bosse dog. Det vore ju konstigt om man skrev om det, menar jag. Malin! Kom igen nu, vi sticker. Ja. Nej. Kom igen nu. Nu får vi dela upp din småposter. Växla 100 lappar i olika banker. Så det inte verkar misstänkt. Ja, det blir ju väldigt rännande. Ja, men vad gör man? 50. Detta är bokförlaget Pandas automatiska telefonsvarare. Titta bara på vilka fina. Titta vad fina. Alldeles färska. Ja, vad fina. Jag tycker bara det är tråkigt att ha flera miljarder på ett konto och sen bara behöva avstå från det mesta. Men snälla Agnes, vad ska vi göra då? Fylla en husvagn med sedlar och åka ner? Ja, det tycker jag. Ja, det blir utan mig i så fall. Kan vi inte ta lite mer, någon miljon till bara? Vi kan inte ta mer än vad som ryms i brödet. 100 000 i varje längd. 3 längder i varje kartong, 7 kartonger. Det blir 2 100 000. Det var vi överens om. Vi kanske till och med kan köpa något litet hus där nere. Ja, men lite mer bara. Några miljoner till. Vi orkar inte bära mer. 1 miljon till då. En kartong till 300 000. Dags att komma på det nu. Det är lördag, postgirot är stängt. Vi kan vänta till på måndag. Nej, men krångla inte nu. Vi har ju biljetterna inbokade till idag. Allt är ju klart. Vi får vara glada om vi kommer fram med det vi har. Under semestertid är vi endast sporadiskt på kontoret. Varför vi tyvärr måste be er återkomma. Skynda dig nu då! Det är bråttom! Taxin kommer. Du, jag börjar bära ner. Så kommer jag upp och hjälper dig sen.
Han tog bröt. Va? Följ den polisbilen! Häftig kärra. Ja, mycket häftig. Vad ska han med kartongerna? Ingen aning. Gör inte riktigt den här bilen, pappa. Va? Nej, det är inte din stil. Du skulle nog passa bättre med en grå Volvo. Vadå? Jag kanske har dolda tillgångar som inte kommer till sin rätt i en grå Volvo. Varsågod. Säg det. Malin tyckte inte att jag gjorde mig riktigt bredvid bilen, så jag tänkte att det skulle passa bättre så här. Det tyckte expediten också. Du ser inte klok ut. Men du menar inte att du låter bilen bestämma hur du ska klä dig? Och Malin tyckte att... Hörru du, hur läste du tidningen i morse förresten? Vadå? Boken är ju recenserad. Utanförskapet. Vi har ju fått strålande recensioner. Det är med ett djupt beklagande man tvingas konstatera att detta författarskap med sitt oförvägna sökande längs den poetiska formens utmarker allt för tidigt slocknat. Står det något om Afghanistan? Nej. Hur så? Skulle du göra det? Nej. Nej. Jag bröt för att det är klippt. Är det någon som har kniv?
7800 från 70. 7800 från 70. Särskilt enheterna på polisens dag. Utrym mästältet. Utrym mästältet. Tekniker på väg. Slut från 70. Hallå, hallå! Vill samtliga omedelbart flytta sig till Norra Lidlandsparken? Detta är polisen. Titta nu vad rör sig till mig. Vadå? Jag fick panik. Lystring, lystring! Detta gäller samtliga. Och jag som var så fika. Alla måste omedelbart lämna parken. Hallå, hallå! Vill samtliga flytta sig till Norra Lidlandsparken? Ska vi gå? Ja, det är klart. Hade du tänkt springa fram och säga att det är dina pengar när de börjar att skjuta sönder limporna? Lyssning! Alla måste gå härifrån till norra delen av parken. Skjut! Jaha, då var det färdigbakat för den här gången. Vi har ju de här. Tre stycken. Det är... 300 000. Ska vi sticka med dem? När går planen? För en timme sen. Det går rätt ikväll också. Då tar vi det. Va? 300 000. Är det värt det? Vi kan ju aldrig komma tillbaks. Du menar att vi väntar till på måndag? Mm. Vi har ju lite att ta. Fast vi måste hitta på något annat än vetebröd. Tror du det? Ja, efter det här är det ju möjligt att ta vetebröd genom tullen. Ska vi ta dem i resväskan? Nej. Vi kan ju ta den där. Roulettväskan. Ja, men det verkar ju underligt. Det gick ju bra hit. Ja, hit. Ja, från Monte Carlo till Sverige. Jag menar, ta med sig en roulette från Sverige till Monte Carlo. Det är ju helt underligt. Polisen. Nej, hjälp. Tänk om de kommer hit. De går in hos bagaren. Ja, det är klart, det är hans kartong. Då säger ju han att han har gett dem till mig. Hjälp, jag dör. Nej, nej, nej. Inte kommer han ihåg det. Herregud, om jag hade en miljon skulle jag inte baka in det i mitt eget bröd. Nej, nej, men jag skickar det på kriminalteknisk analys så får vi väl se vems bröd det är. Då är jag lugn. Det finns ingen här i stan som bakar så gott bröd som jag. Det är möjligt, men det var dina kartonger. Ja, ja, okej att det var mina kartonger. Någon kan väl ha stulit dem. Saknar några kartonger? 7 stycken. Men för fan, jag har ju hundratals kartonger här. Tror jag kontrollräknar dem? 7 kartonger. Jo, men vänta ett tag. Jag gav faktiskt bort 7 kartonger häromdagen. Du minns inte till vem? Tänkan här tvärs över gatan, en trappa upp. Ja, fru Val. Hon skulle visst ha dem till barnbarnen. De kommer ut igen. De tittar hit. Vad gör vi? Ska vi kolla att tanten är ändå här? Ja fan. Matchen börjar ju nu strax. Tack gode Gud. Och nu ska vi se hur Björns Wimbledon-nerver håller. Du, ska vi slå en signal och se om vi har något på tanten? Vad är personnumret då? Fan, vi har ju adressen. Svartmannen 4. Kör nu då. Kör. Varför åker de inte? Nej, nu kommer de ju ut igen. Snälla poliser, åk nu då. Åk! Okej. Okay. Ja. Va? Inga barn? Det är du helt säker på, ja. Ja. Nu fick jag passera
amerikanen och fröken Beck kan till. Och den passerar amerikanen, fantastiskt. Det är du, hon har inga barn. Vad är med det då? Har inga barn kan ju inte ha några barnbarn. Jag gömmer mig. Bruna! Vad du än gör så säg ingenting. Förneka allt. Säg inte ett ord. Fru Wahl? Ja, det är jag. Eliasson, kriminalpolisen. Vi kan inte få komma in ett ögonblick. Ja, jag vet inte. Jag har lite ostädat. Ja, det tar bara ett ögonblick och vi har några frågor vi tänkte ställa. Jaha. Ja, varsågod. Kom in. Va? Tack. Ja, fru Wahl, det är så att vi har hittat en del pengar i tårtkartonger. Och vi hörde av bagan här nere att ni hade fått en del kartonger utav honom. Ja, det stämmer. Det var till mina barnbarn. För de skulle göra garage utav dem där. Fast jag har dem inte kvar. Men fru Wahl har ju inga barn. Nej, det är riktigt. Men då kan du inte gärna ha några barnbarn heller. Nej. Nej. Det stämmer väl antar jag. Så det var inte till garage då? Nej. Jo, men vi vore väldigt tacksamma om fru Wahl ville tala om vem ni har gett kartongerna till. Har ni lämnat kartongerna till någon? Jag säger ingenting. Men vänta nu fru Wahl. Vi har ju inte kommit hit för att skrämma upp er. Det måste ni förstå, va? Vi gör så här istället, va? Att vi går nu. Så får fru Wahl fundera på det här i lugn och ro. Så kan vi återkomma och prata om den här saken. Så tackar vi för det. Vad ska vi göra? De kommer tillbaka. Vi måste hitta på något. Vi sticker. Du är tokig. Vi kan väl inte sticka nu? Du är ju misstänkt nu. De sa ju att de skulle komma tillbaka. Nej, vi måste hitta på något. Skynda er! Violet bjuder på tårta. Hela avdelningen. Här har de idioterna skickat en dåre till kriminaltekniska i Linköping med brödet. För labbanalys, labbanalys av vetebröd. Det vet väl vilken fan som helst vad vetebröd innehåller. Vad innehåller det då? Jaha. Mjöl och socker och ja, och så vatten. Aromatiska kolväten, vegetabiliska fettsubstanser, äggviteämnen, spårmetaller. Ska du baka efter det här? Vilka bullar. Förresten, vi har satt Larsson på tanten. Larsson? Larsson är bra på tanter. Han kan få en mumie att snacka. Ja, det gällde de här tårtkartongerna. Ja, usch. Det är så pinsamt. Får jag inte lov att bjuda på något? Pinsamt? Ett kaffe? Nej, tack. Ja, det var så pinsamt när de här andra konstaplarna var här och förhörde mig. Lite frukt då? Ja, banan kan jag ju ta. Ja. Ja, så de var obehagliga? Nej. Inte alls. Det var så pinsamt. Jag vill ju inte berätta vad jag hade gjort med de här kartongerna. Nej, jag hörde det. Så fru Wahl har ångrat sig. Ja, jag tänkte att ni får lova mig att inte tala om det för någon. Naturligtvis inte. Men vi blir nog tvungna att ta kontakt med den person ni har lämnat kartongen till. Nej, men jag har inte lämnat honom till någon. Jag har dem här, kvar. Här? Ja. Ja, det var nämligen så att jag läste i tidningen att man kunde isolera med kartonger. Och man klistrar alltså på insidan av skåpväggar och sådär. Och nu är det så att jag har haft så förfärligt kallt i mitt badrum. Så jag gick ut och tiggde ihop dem där. För att klistra upp dem. Sen hörde jag ju av en väninna att det är äggkartonger man ska ha. Inte tårtkartonger. Äggkartonger hade nog varit bättre, ja. Ja, just det. Berättade inte för bagan.
Ja. Du, grillarna är väl ordentligt? Är det gumma? Hon hade klistrat upp dem på vägg. På vägg? Hon trodde det var äggkartong. Var det hon? Det är jag som är bakaren. Var det gumman? Har du sålt slut? Ja, det gick på en timme i morse. Alltihopa. Folk är som tokiga. De tror att det finns mer pengar i bröd. Var det gumman? Nej. Hon hade gett dem till barnbarn. Vad är det jag sa? Äggkartonger? Vadå äggkartong? Och tilläggsisolera mig, förstår du väl? Det är väldigt bra. Och billigt dessutom. Gick han på det, tror du? Ja, det måste han ha gjort. Nu åker vi. Jag vågar inte stanna en minut till. Ska vi ta ut lite mer pengar? Vågar vi det? Nej, vi åker. Vänta, ska jag hjälpa dig? Aj! Oh, mitt ben! Det är brutet. Det var ju inte så lustigt det här, fru Wahl. Nej. Jag som jag skulle ha semester. Kommer det att ta lång tid? Det tar sin tid, såna där brott. Kan jag bli bra till november? Det ska vi väl hoppas. Nej, men titta, vi har fått kort från Malin. Hej mamma och pappa, nu bär du av in i Spanien. Vi tänker stanna några dagar och titta på Salvador Dalís hus i Cadaqués. Cadaqués. Det är otroligt. Det är fantastiskt. Det är inte sant. Vadå? Vad är det som är så fantastiskt? Hans hus. Det är otroligt fantastiskt. Det är inte sant helt enkelt. Nu hittar vi ett ställe att äta på. Här då? Nej, det ser inte dit. Kom nu. Malin. Kom igen nu då. Vad är det? Han är så konstigt. Vilka då? Den gubben, han är så lik. Malin, vad gör du? Kom nu då. Herregud.
Excuse me. Ursäkta, inte ni svensk? Du är ju farbror Bosse.